Klart. Ett. Två. Kör. Snabb start ifrån 6 Nilix och 7 Giants Shadow som kör om ledningen. Sedan är det nummer 1 Crossfire Simoni. Galopp för 4 Days and Dream. Galopp också för nummer 2 Vikings Preacher. 6 Nilix har tagit ledning före 7 Giants Shadow. Diskvalificerad nummer 2 Vikings Preacher, Anders Kristiansson. Diskvalificerad nummer 4, Days and Dream, Sven Dyrberg. Galopp också för nummer 9, Whipped Eggs, samtidigt som 6 Nilix kommer upp till 500 meter efter en 14,7. Två varv från mål, leder 6 Nilix före 7, Giant Shadow och nummer 3, Global Unspoked. Sedan 1, Crossfire Simoni, 5, Nero Maximus som har 10, Gunny Boy bakom sig. Sedan 8, Mr. Jäger, 11, Eldora Ameras och 12, Magic Happens. Avsluta gör nummer 9 Whipped X. 6 Nilix leder. I rygg 7 Giant Shadow. 3D S3 Global Unspoked. 4D 1 Crossfire Simoni och 5 Nero Maximus. 1000 meter 1 15,7. 6 Nilix med 7 Giant Shadow närmast. 3D S3 Global Unspoked. Första S till andra spår nu 5 Nero Maximus. Invändigt där finns... Diskvalificerad nummer 9... Whipped Eggs, Robert Berg. 6 Nilix leder före 7 Giant Shadow. De som första häst i andra spår 5 Nero Maximus. Sedan 3 Global Unspoked, 1 Crossfire Simoni. Utvändigt är nummer 10 Gunny Boy. Har 11 Eldorado Meras i rygg. Längre ner finns 8 Mr. Jäger och avslutar ju 12 Magic Happens. Sista varvet börjar med 6 Nilix i ledning. Första häst i andra spår 5 Nero Maximus. Ryggledaren för 7 Giant Shadow. Andra par utvändigt för 10 Gunny Boy. Tredje par invändigt nummer 3 Global Unspoked. Sedan i fjärde par 1 Crossfire Simoni och nummer 11 Eldorado Meras. Avslutar i 8 Mr. Jäger och nummer 12 Magic Happens. 6 Nilix med 5 Nero Maximus på utsidan, följd av 7 Giant Shadow, 10 Gunny Boy. 2000 meter, en 14,7. I tredje par är det 3 Global Unspoked och nummer 11 Eldorado Meras och sedan också 1 Crossfire Simoni. Men in i sista kurvan leder nummer 6 Nilix. 6 Nilix har 5 Nero Maximus på utsidan, där bakom är det 7 Giant Shadow, 10 Gunny Boy. Därefter 3 Global Unspoked och nummer 11 Eldorado Meras. Men sida vid sida, strax inne på upploppet, kommer 6 Nilix och 5 Nero Maximus. Grepp i andra spår för nummer 5 Nero Maximus. Där bakom nu 7 Giant Shadow, 10 Gunny Boy. 5 Nero Maximus leder. Här kommer 7 Giant Shadow. Här kommer också 10 Gunny Boy. Det är 5 Nero Maximus som utmanas av 7 Giant Shadow. 5 Nero Maximus eller nummer 7 Giant Shadow. 7 Giant Shadow.